Men då kör vi igång. Ja, och för er som är nytillkomna, välkomna till våran lilla frågestund här vid lunchtid på Gamla Uppsala Museum. Och som jag sa tidigare, jag heter Johan Jonsson och det här är... Jag heter Amanda Norgren och vi jobbar här båda på Gamla Uppsala museum. Och förra veckan så hade vi också en liten frågestund och vi fick in många frågor. Vi tänkte besvara några frågor som dök upp då också. Och sedan så kommer vi lämna chattrummet öppet för er som vill fortsätta ställa lite frågor idag då. Så undrar ni över någonting, bara skriv i chatten så ska vi försöka svara så gott det går. Jag tänkte också meddela att vi skulle ha haft en livesändning här från om hallen. Men på grund av sjukdom så har den blivit uppskjuten. Jag har ju också blivit drabbade lite grann av sjukdomar. Så att, jag vet inte riktigt när, men den kommer komma så småningom. Det ser vi fram emot, så håll kvar. Och jag tänkte börja med den första frågan och ställa den här till Amanda. Och då är det Sofia som frågar. Har någon av högarna, stora som små, sydvästport? Ja, det här var ju en spännande fråga, för sydvästport är ju inte självklart att man vet vad det är för någonting. Inte ens om man är utbildad arkeolog så vet man alltid det. Så kort svar på vad det är, så är det helt enkelt en liten utbyggnad på kärnröset i en hög. Till exempel under vikingatiden. Många tolkningar om vad den här sydvästporten används till. Och om man tittar här i Gamla Uppsala, stora som små högar, så är de ju inte utgrävda så pass att vi kan se på kärnröset om den har eller inte. De två stora öst- och västhögen grävdes ju ut under 1800-talet och då tittade man inte specifikt på hela röset. Så enkla svaret på den frågan är, vi vet inte. Så kan det vara ibland. Ja. Så, och då om vi går snabbt till nästa fråga. Är Ingela undrar om Kung Björns hög i Hågadalen, är den utgrävd? Ja, och för er som inte vet så är Hågahögen eller Björnshög, den ligger inte här i Gamla Uppsala, men den ligger i Uppsalaområdet, Uppsalatrakten. Den skiljer sig lite från våra högar också. Det är en bronsåldershög som uppfördes på 1000-talet före Kristus. Till skillnad från de högar som vi har här i Gamla Uppsala som är uppförda runt 550 efter Kristus. 500-600 där. Ja, ungefär. Och den här Hågahögen då, den är utgrävd av professor Oskar Almgren i början på 1900-talet. Och en utav dem som var med som student då, faktiskt Gustav VI Adolf, när den utgrävdes. Men vi ska faktiskt ha en livesändning ifrån Hågahögen om 1 till 2 veckor. Så att om ni vill veta mer om den så tycker jag att ni Missa ska... inte det. Nej, inte missa det. Ni får följa oss på Facebook och se när den livesändningen kommer upp. Ja. Just det, jag hade fler frågor. Och det är två frågor som vi har valt att slå ihop lite grann, för de liknar varandra lite grann. Och det är kluriga frågor som kan ha många svar. Den första är Anders undrar då vad som gjorde vendeltiden så rik i Gamla Uppsala och i Vendel. Och Roland undrar hur Gamla Uppsala kunde bli ett så stort maktcentrum. Hur tänker du om det? Ja, det första jag tänker är, vet vi om egentligen vendeltiden var så rik? Teorier är ju att vi har haft en stor naturkatastrof precis innan vendeltiden och det som påbörjar vendeltiden kan man säga. Och en del teorier går på att man då blev av med, här i Norden, 50% av befolkningen. Så att alltså det var väldigt många som gick bort under den här naturkatastrofen.
Det var det här stora vulkanutbrottet som man tror skedde 536 efter Kristus. Och i och med det så kan man se, är verkligen då alla under medeltiden i sådana fall rika? Ja, precis. Det är ju den ständiga frågan. Är alla, vi hittar ju väldigt rika gravar, både här och i Vendel och runt omkring i Mälardalen. Och det betyder ju att en del av samhället är rikt, förmodligen. Vi vet inte hur mycket rikare och sådär. Och om jag hoppar in på nästa fråga, vad då som gjorde det så som ett maktcentrum, så hakar det också i lite grann i vad som gjorde det rikt. Och det är nog att det var ett bra kontaktnät, framförallt. Den ligger på ett väldigt bra plats i landskapet. Det är väldigt långt inåt land. Man har fortfarande kopplingar till vattnet med Fyrisån. Så kontaktnät, och med det också handelsnät. Och handel gör ju ett ställe rikt. Och ja, följer man Fyrisån så finns det ganska många olika ställen som är rika under den här tiden. Kanske på grund av handeln. Och sen varför just den här platsen blir maktcentrum, kanske är helt enkelt rätt person på rätt plats vid rätt tillfälle. Som sagt, klurig fråga, så kluriga svar. Ja. Ska vi hoppa vidare eller har du något mer att säga om den? Vi kan kanske hoppa vidare. Vi hoppar vidare, ja. Låt bra. Och då har jag en fråga dig här, Amanda. Som vi har fått om slaget vid Fyrisvallarna. Vet vi var slaget vid Fyrisvallarna skedde? Vart det var någonstans? Ännu en klurig fråga. Det är bra, ställ många kluriga frågor så får vi lite utmaningar. Om man bara går in på vad är slaget vid Fyrisvallarna, så är ett slag som skrivs om bland annat på runstenar, som verkar ha varit i slutet av 900-talet, 980-talet där. Det är ett slag mellan Erik Segerkäll och hans brorson Styrbjörn Starke. Det är lite mytologiskt, det är ganska stort slag, och den stora frågan är då, var är det någonstans? Det finns jättemånga teorier vart det har varit. Många har tänkt att det är nära Fyrisån, som det heter slaget i Fyrisvallarna. Inte helt säkert, eftersom Fyrisån inte alltid hetat Fyrisån. På den tiden hette den kanske någonting annat. Så för att få ett bättre svar och ett bättre, mer grundat svar, så frågade vi faktiskt en av våra kontakter. Och det är professor emeritus Bo Gräslund som har ganska bra koll på det här. Och jag tänkte jag citerar honom direkt. Han svarade då att den här forskaren, Nordstjärna har alltid sagt att Fyrisvallarna är de platta ängarna någonstans vid föret. Och då rimligen söder om staden, alltså då Uppsala. Men dessa kammarlärda stofiler lever inte alltid i kontakt med forntida verklighet. I alla tider över hela världen har försvarare positionerat sig på höjder som gör det mycket lättare att försvara sig. Varför skulle man annars ha lagt fornborgar på höjder? Det kan ju inte vara så att det var så roligt att bära tunga stenblock i uppförsbacke. Jag har därför alltid tänkt mig att Fyrisvallarna är Uppsalaåsen, som ju går från Flottsund ända fram till Gamla Uppsala, eller han skriver Gamlis. Under vikingatiden var det för övrigt jäkligt plaskigt om fötterna på de flesta håll vid föret. Så tack Bosse för det, den uppskattar vi, det citatet. Och då går vi till nästa fråga direkt. Förra veckan så fick vi en väldigt fin fråga från en 9-åring. Och vi svarade delvis på den då redan. Eller våra kollegor gjorde det. Och det var en fråga om man faktiskt bodde i Gamla Uppsala. Eller om man bara reste hit för att begrava folk. Och vi tänker vi kan utveckla svaret på den lite grann. Ja, och man bodde här i Gamla Uppsala. Vi gjorde en utgrävning när det var järnvägsbyggnationen här. Och då fann man många bostadshus. Vi har haft många som har bott här från alla olika samhällsklasser som man har hittat bostadshus från. Till exempel folk som har jobbat i verkstäder, och de verkstäderna man hittat där man tillverkade textilier och pärlor och kammar.
Vi har ju den stora hallen som betyder att stormän har bott här och man har även hittat bostadshus för krigare. Och man har ju inte bara bott här under vendeltid och vikingatid, utan det finns ju lämningar i området som tyder på att man har bott här ända från bronsålder. Så att det har bott här, folk har bott här längre kan man säga än Stockholm har varit en huvudstad i Sverige. Så absolut, folk har Wow, bott här. det är länge. Folk i alla samhällsklasser helt enkelt. Ja. Det är kul. Och då tänkte jag fortsätta med en fråga. Just det. Och då är det Lena som frågar. Gamla Uppsala förekommer ju i TV-serien Vikings. Berätta lite om vad som är sant och falskt. Det här är en jätterolig fråga som vi får ganska ofta. Tack Lena för den frågan. Och för att förtydliga, om man börjar med Viking som inte alla vet vad det är, så är det en TV-serie som handlar om vikingar. Surprise, surprise. Kanske lite spoilers om man inte har sett den än. Så kommer den gamla Uppsala, som hon sa, eller Uppsala, är ju med i den serien. Och i stort så handlar den om några Ragnar, Lagertha, många vikingar som hittar på en massa. De här namnen, om man ser i stort, är ju från berättelser från vikingatiden. Så de har plockat lite fint där. Och man ska ju förtydliga att det här, det är ju en underhållningsproduktion. Så man kan inte se det som en dokumentär eller att allting är rätt. Men de har ändå satsat på mycket. Och vad tycker du om Uppsala-avsnittet? Man kan ju stort berätta att det första de ser när man ser Uppsala är ett fjäll, ett vattenfall och ett stort tempel som står uppe på fjället. Vad tror du om det? Bara så. Ja, vi sitter ju inte här i ett alplandskap utan vi sitter ju på Uppsalaslätten som har då tre stycken stora högar och ett antal små. Men Adam av Bremen, när han skrev om Uppsala så skrev han om ett tempel som låg omgärdat av berg. Och där kan ju vi tro att de här bergen då ska tyda på de här kullarna. I Vikings så har man kanske tagit det mer ordagrant och lagt det då i ett bergigt landskap. Med vattenfallet så står ju i Adam av Bremens skrifter att det fanns en källa. Så man kan ju se att de har kanske tagit då lite av det han har sagt och gjort det, Tolkat det helt enkelt. tolkat det. Sen så är det väldigt mycket som är helt tolkat. Vi har ju att Adam av Bremen skrivit till exempel att man offrade människor och djur. Men han skrev inte hur de offrades, vem som gjorde det, etc. Och där har ju Vikings verkligen tagit en artistisk frihet och Ja, verkligen. Och man ska också komma ihåg att Adam av Bremen var ju en man som var kristen och han skrev om en plats som inte var kristen och han kom aldrig hit själv. Så bara det är ju en källa som är sådär. Men å andra sidan, mycket av det han skriver om har vi från andra källor, just att det varit blod och offer här och att det varit en stor plats som folk reste till. Så bra från Vikings att de tagit en rolig källa och sen så har de helt enkelt tolkat som de vill. Det får man göra när man gör en egen. Och det är en spännande serie. man måste ju ha lite också för att folk ska vilja titta. Precis, precis. Så att, Ja. ja. Men många frågor här också om kläder och frisyrer och sånt där. Och det kan man väl säga att det är också tolkningar. Ja. Om man säger så. Men ändå kanske Utifrån. ibland med lite, vi har ju Absolut. en frisyr där den rakar halva och den kan man ju ta från Bajötapeten till exempel. Men det skulle ju ha varit då 1066 och inte när det här utspelar sig och då kan man ju se att våra frisyrer ändras ju på 300 år. Jag skulle kunna prata i flera timmar Ja. om just det här. Men bra fråga och det är snabba svaren. Och det var vår sista första utskickade fråga. Så vi ska kolla på datorn här och se vad ni har ställt för frågor. Den första var, planerar man några fler utgrävningar av Uppsala högar? Inte vad vi vet. Det svarade vi kanske till och med lite förra veckan att
Hade det varit en järnväg som skulle gå rakt genom Mitthögen, då hade man behövt gräva ut den. Men vi har inget sånt som trycker på för tillfället. Och det kostar pengar, det är forskning som ska behövas för att man ska göra det. Så nej, inte som det ser ut nu, tänkte vi inte gräva ut dem. Nu ska vi se, har vi några fler frågor? Nej. Nej, det var inga fler frågor. Tack så jättemycket för Ja, att ni har tittat idag. tack så mycket. Ja, ta hand om varandra och tvätta händerna så ses vi Precis. igen. Innan så skulle jag bara vilja säga en sista sak här. Vi kommer ju ha lite valborgsaktiviteter. Just det. Så att håll utkik på Facebook om det. Nu kommer ju antagligen vad jag vet i alla fall att man ska ha den här social distance, sociala distanseringen. Så att det kommer väl inte bli något bål här ute. Inte Och vad vi vet, som det är, inte som det brukar i alla fall. precis, och därför så ska vi ha lite andra aktiviteter som man kanske kan göra. Håll utkik efter det. Och tack för att ni tittade in. Alltid lika kul. Hej då! Hej då!